Are you ready now? Det är det coolaste. Det är det coolaste gadget. ¿Y qué hacemos cierta motor? Man kan inte göra det här. Go! Jag skenar med stitches för. Tack! Nej! Hur kändes det? Nej! Du rökte mig! Bastard! Nej! Den är served! Den är served! Okej. Motherfucker. Vi kastar utan touch! Wow! Dosje brukar också med. Kan det är det? Jag tog inte med! Kvätt! Väl underst. Ja, okej. Fair enough. Toast! Come back here and fight like a duck! Är det shit X som in this video? I finally got you, Frogman! This is your end, just head in or we'll send it to Squad. Nej! You'll never catch me alive! Disco dude! Nej! I'm sorry it had to end this way, Frogman. Det är din Dino Man. Dino Man. Ska jag fortälja mig mina evil masterplaner? Yeah. Hej, ikke kom til å miste våpnet, så jeg vunnet. Ja. Jeg på egentlig for å i armor, og så bruker jeg det magnetet til å fenke det, og Ah, shit. What? Så sitt hattar, är man spelar såna hattar. Du skejt med du var spunten. What? Okej, du är slags höna, du lugnt jo. Så du det? Jag säger så du det? Men då så hade inte lyckats så gör du det. Jo. Hej, armor! Ha! Ibland recoilar ner en av min. Okej. Ja, det gör faktiskt väl. We fuck! Hur är det? Det är jag show där. Okej. Hej Dolvar, och hej Onka. Fuck det. Vilken läge. Vet du så att jag Matrix. Ja, då. Skit där för. Vad är det? Att jag ofta är så irriterad. What? Matrix. Ouch. Jag vet inte hur jag ska göra det. Oh my god! Är slow ayo. Får så väck du var? Mr. Jag vet inte vad det. Oh shit! Mystisk är med masker på. Vilket är det? Ett enter? Jag vet inte vad början är. Du ska trösta i kött med starten alltid.
Duck game. Hæ? Du prøver å vinne det på. Så crap! Jeg skal kjøre opp etter! Hva hender? Well played. Jeg vet ikke hvor den døde. Stein ut frem da. Ja, men hvordan tatt han ned av noen? Triangle A, og så straight A. Må ha den tatt i. Au! Jeg vet ikke hva jeg sier. Okay. Try my luck. Ah! Oh shit. Ah! What the Fuck! Well done, Espen. Well done. Snakker du lag og sånt? What the f... Damn it! Uh-oh. Åh! Ah! Dang it! Jeg vet ikke, Espen. Syks du vondt å se, mann. Helt så kommer opp nå, da. Jeg vet det. Dang it! Espen, Tim Smart. Han må dresse. Hvordan helvete skal jeg vinne det? Det er tid å... Fuck! Bitte the epic dodges her. Ja, så skal du vinne det her. Take this. Jeg vet ikke hvordan jeg dodger det her, det er glemmer. Oh shit! Dr. achievement. Death! Du fikk achievement. Achievement! Espen, Etu og Eion akkurat nå. Ah, shit! What the fucking do? Nei! Bananer er fotlar i kalsium som er godt for dina beinaggrunn. Well played. Awesome. Ah! Det er ikke alltid ikke der, Free Boy. No! No! It's like a stein. Oh! Nej, jag tar skott nu! Hvis jeg ikke kan vinne, skal du helt ikke. Woohoo! Ok, vi kunne ikke lette Levi vinne en for det. Det er så langt ute. Jeg tog bare et bedre spølt enn dit. Utan surf. Du tog bare bitt spølet mitt, ja. Utan surf race. Altså, jeg vant alltid i början för att spela till Levi. Ja, du tog deg bitt spølet mitt, Levi. Jeg skal ikke kjøre du Jess. Du får stäcka i jet, att det är problemet i jet Jesper. Ja, men det er deprimerende at Levi tog for vel til spøl. Jeg kan ikke høre noe lekt her. Jesper, det var ordentlig flott. Nå må du plagge der. Wow!
Det är vi. Oh fuck. Jeg hadde i dag. Nei, jeg er I'm Fuck you. here. Jeg kan jo, jeg fikk det ikke engang. Jag har inte att det ska vara dundo. Jag har inte lärt mig hur jag hjälper. Au! Oh! Hej! Jag kan leva! Damn it! Levi, jeg tvittet det hanget, da? Ja. Shit, jeg lagde en video. Kom igjen, da! Levi! Hvis du ikke har fått tinfoil hat, gjør det? Glem mest om sjål. What the fuck for you? Sweet moves av det. Han hittar med Matrix Soulbilden här, så. What? Nei! Fuck yeah! Come on! That's just rude. That was something. Jag helvete med detta. Jeg håper ikke jeg vinner. Oh my goodness. Jeg skal ikke dem! Oh! Shit! Kan escape my Dette har vært ganske godt, Levi. Dette har vært ganske godt. A touch. Wow! I'm coming for you! Wow! Halvt øy, så fikk du logge opp etter. Seriøst? Så heldig du i. Ja, du har ikke gått etter. Seriøst, did I think? Wow! Reflect av det! Hello! Svim fully geared up nästan. Man kan bara skräckvara. Man kan bara skräckvara så att du fully geared up. Oh my god! Quack, quack, quack. Aj. Snap! Just a bone to pick with you now. Ha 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 ha. Ah, skit. Jag tror de blockade det. Ja. Jag just got free. What?